gå. Tja! Shit, jag hörde inte. Nej, du är så tyst. Är det bra? Ja, det är bra. Du kör elmoppe alltså? Ja, det är så himla häftigt. Det är helt tyst. Och det är så smidigt för det är som så här bara ett batteri här. Och sen tar man upp den så stoppar man in den i ett eluttag. Hur långt kommer du på? Typ, alltså man kan välja då när man köper, men den här går 6 mil. Den kan gå 9 mil också. Och hur fort går den? Den går 55. Ja, 45 är det väl kanske den går. Nu är den här träningsverken i baksidan. Så nu spricker byxorna också här. Du, vill du testa köra lite sen eller? Ja, jättegärna. Vågar du det? Det vet inte fasen. Men nu kör vi slalom. Sluta. Ja, men jag tycker det är nice. Ja, men det är som frihet. Här borta ska vi in. Det är på Fossilfritt Sverige. De hanterar ju lite större frågor kring klimat, samhälle och företag. Tjena! Hej! Hej! Sara! Svante! Hej! Tjenare! Ja, vi går ut. Ja, men det tycker jag. Det är naturen vi ska. Njuta av vädret. Kan du förklara först bara vad målet är med Fossilfritt Sverige? Ja, alltså Sverige har ju bestämt sig för att bli 80% fossilfria till 2045. Mm. Och då är det, kan man säga, uppdraget att jag ska öka tempot i klimatarbetet. Mm. Jag brukar säga att Fossilfritt Sverige det går med i Friskis och Svettis i klimatarbete. Mm. Det är väldigt höga mål. Ja. Om jag sätter att jag skulle säga att jag vill vinna OS-guld och inte tror för 5 år att jag kan nå OS-guld, då kommer inte jag träna. Nej. Och den är så enormt viktig, för jag tänker så här. Människorna är just kanske idag mer rädda för samhällsförändring än klimatförändring. Och jag är så övertygad att livet blir bättre. Men det tror ju inte många människor. Och därför är man rädd för höga ambitioner. Mm. Finns det något annat land som jobbar som Sverige gör nu och det jobbet du gör? Ja, jag tror inte att det är någon som har sån här roll där man springer mellan näringslivet och regeringen. Det är liksom en liten ny innovation att ha en sån roll. Men man kan se att Sverige och Kalifornien, det är de regioner som man pratar om. Kalifornien är ju 6:e största ekonomin i världen, så det är ju, fast en delstat, så är det ju större än många länder. Va? Är det någonting jag tänker på som kan skapa hopp när man ser hela det här enorma klotet och samhällsförändringen, så är det att priset på energi rasar. Så det är idag billigare i Indien att investera i solceller än att driva det gamla kolkraftverket fast det redan är byggt. Sen jag fick barn har jag blivit mer medveten om miljön och lite den värld man vill lämna efter sig. De kommer säkert vara bättre än vi alla. För dem är det en överlevnadsfråga. Kommer naturen att överraska oss negativt? Eller kommer vi att klara av att hinna ställa om planeten? I den bästa av världen, som jag tror, så kommer de här att få uppleva klimatförändringar som vi inte kommer att kunna stoppa. Men de kommer att vara mycket mer medvetna och kommer att vara väldigt klara över att de vill vara en del av lösningen. Och jag flyger supermycket. Ja. Liksom verkligen jättemycket. Hur känns det? Ja, och då, det känns ju inte bra. Jag la av bara för att jag flög för mycket. Ja, just det. Bla, bla, bla. Ja. Så vill jag ju inte vara tvungen att känna. Nej. Att jag måste välja mellan miljö och välja mellan min professionella idrott. Nej. Var och en måste hitta sin väg till sin fossilfria strategi. Så att om vi kan måla tydligt vilka framtidsbilder som vi ska till och som ser ganska attraktiva ut, då kan vi få en mycket, mycket snabbare samhällsförändring. Och då tänker jag också på Martin Luther King. Den stora pedagogen sa ju inte så här: I have a problem. Nej. Boom! Ja! Är du sugen på en kaffe? Ja, du då? Ja. Jättemycket. Magiskt, gud vad härligt. Hej Roy. Hur är läget? Välkommen till Bra Skälla. Ja, hej, hej. Vi fick förslaget om att ta briochebullen. Den är jättegod. Ja, jag ska ha en sån. Sådär. Ja. Så. Nu känner man sig halvnyttig. Ja. Och lite mindre nyttig. Men den är så gascool ut. Vilken grej. Ja.
Smakar det bra? Alltså den här, ja. Den var riktigt bra. Tack för tipset. Det är som en paj fast utan vaniljglass kan man säga. Du, vi sätter faktiskt och pratar lite om miljön. Ja, men sätt dig lite, Joina. Okej. Okay. Företag i miljön. Ja. Och har ni liksom miljötänk? Jo, men absolut. Det försöker man ju tänka som alla såna här takeaway-grejer, att de är recycled. Mm. Så de här är ju nu tror jag 80% recycled. Alla våra takeaway-grejer för sallad är 100%. Just också att man tänker att många köper med sig till parken. Alla slänger inte i papperskorgen. Så att man ändå tänker, det är väl sånt här egentligen sugrör. Men det är klart att man har ett medvetet tänk. Men jag tror ska man göra det så måste man göra det 100 och när man kanske är lite större. Mm. För att det ska också finnas ett värde i det. Hur många lite grädde gör ni av med här? Bra, men jag kan säga sen när vi på fettisdagen då sålde vi väl typ kanske 8000 semlor. Så det är rätt mycket grädde som går till det. Men det är roligt. Jag måste få ta en selfie med dig. Med mig? Ska vi vända bara? Kanon. Tack så mycket. Ha det bra. Hej då. Gör det. Hej då. Sitter du och kollar One Ton Future-appen? Nej. Faktiskt inte. Men jag har sett den. Ja, du har gjort det? Ja. Om du skulle anta utmaningen att bli mer klimatsmart. Ja. Om du väljer tre saker. För nummer ett blir att jag kommer i närområdet bara köra moppe, cykla och gå. Sen reser upp till Åre och inrikes. Där ska jag försöka ta tåg lite oftare. Och sen att tänkte jag lite grann där med konsumtion så kan jag ibland dra iväg kanske lite grann på att jag köper vattenflaskor hit och dit och så. Så där ska jag bli bättre att ha en bra vattenflaska som jag tar med mig i kranvatten direkt. Ja, men det tycker jag låter jättebra. Ja. Lycka till med Tack. Dina utmaningar. Jag kommer behöva det. Ja. Jag ser fram emot att få höra dina. Ja, det kommer, det kommer. Ja, det är bra. Jag hoppas att jag kommer bli mycket bättre. Ja, det är bra. Hallå! Tjena! Hur många liter vatten tror ni går åt att göra ett par jeans?